Hej och välkomna! Idag spelar jag på Monica Litkite med låten Stay från Litauen, Litania LT. Nationell final performance USN 2023. Så vill ni lyssna? Häftig så här klänning med så här orange temat. Det är så här fin klänning. Så här otroligt ljus och fin röst. Så som en soluppgång. Häftigt. Det är otroligt fint med soluppgången. Så här, sånger är bak eller bara i så det är fint. Så det är otroligt så här. Väldigt så här fin låt och rösten tycker jag. Sen är körsångerna i det är fantastiskt. Jag tyckte det var otroligt så här häftig låt, framförande så här, vet du det, soluppgången i bakgrunden, sen körsångerna och hennes röst var otroligt så här fint och man blev berörd när man hör låten, så att, ja, väldigt bra låt, väldigt häftig framförande, så att, ja, bra låt.